Jonas Aranien, vad gör ni? Vi kör just nu lite uppvärmning med agility eller riktningsförändringsförmåga. Och det är lite lekfullt att göra olika motoriska utmaningar, vilket ställer till det både rent motoriskt och också lite i huvudet. Lite agility-övningar här som uppvärmning innan intervallerna. Nu är det dags för intervallträning kombinerat med uthållighetsträning. Så vi kommer springa och 30 sekunder. Sen kommer vi göra knäböj i 30 sekunder utan vikt. Och sen kommer vi vila i 15 sekunder. Och sen kommer vi upprepa det 10 gånger. Så nu kommer det göra ont. We'll be right back.